Bye. See you. Bye-bye. Och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas ni mår fett bra idag. Så oj vad jag är taggad, oj vad folk kollar på mig, oj vad stelt det är, men jag älskar den här känslan. Fett nice alltså. Jag befinner mig i Selam Sea. Oj vänta, nu är kameran lite så här fläckar på den. Det är så här folk som så här, är precis bakom mig. Men i alla fall, jag är i Selam Sea. Det är alltså en liten ort i Österrike. Vänta, nu är det fortfarande lite kladdigt. Det är alltså en liten ort i Österrike. Först så flög jag till Wien. Därifrån bytte jag flyg till Salzburg. Och sen så tog jag tåget till Selam Sea helt enkelt. Och jag ska vara här och åka skidor med farsan, hans fru och min lillebror, eller halvbror. Och vi kommer ha det fett kul här. Vi kommer vara här i några dagar och bara götta oss. Jag är fett taggad alltså. Det var fett länge sedan jag var och åkte skidor. Eller det var typ i, ja, det var i början på förra året. Exakt förra året så var jag faktiskt i Österrike, Innsbruck, tillsammans med Eurosport och åkte skidor. Det var fett kul. Men där fick vi bara åka en dag. Här kommer jag bara åka 3 dagar. Om ni är taggade på den här vloggen, tummeten upp den. Och så, ja, men kör vi helt enkelt igång. Det var också ett tag sedan jag vloggade faktiskt. Det har varit mycket så här challenges och ja, men så här pranks och sånt. Så jag hoppas ni har längtat efter vloggar. Och nu är det äntligen dags för en vlogg. Och kommentera jättegärna nedanför om ni vill ha fler vloggar på den här kanalen, så kommer jag lösa det direkt alltså. Det är bara att kommentera, bara Daniel, vi vill ha fler vloggar, bästa, nu kör vi. Då kanske jag kan fixa liksom vloggar från Stockholm, alltså så här, det är jag och Kostik och norrlänningen håller på med, för vi bor tillsammans just nu och gör massa roliga grejer. Då kan ni få se liksom behind the scenes vad vi gör när vi inte till exempel prankar, när vi inte gör challenges, bara random shit. Så kommentera. Alltså det bästa sättet att få energi på är faktiskt att jag så här, och då skrämmer man folk samtidigt och de kollar fett snett på en. Men man får fett mycket energi, det är fett kul alltså. Det är fett kul att kolla på folk miner alltså, det är alltså wow. Jag borde typ filma ett prank här. Eller så kanske jag inte borde göra det. Ja, nu vart det stilt. Men är inte det pappa där borta? Hallå ja, kan du tycka mig? Så jävla gött då. Nej men, inte det pappa? Hallå ja! Oj oj oj. Tack så mycket. Priesdan. Spasiba, säg hej till vloggen. Håga hej på alla här. Jag mötade min son i Selam Sea. Ja, säg att det är dags för oss att åka skidor. Det är dags för oss, fast jag åker 4 dagar redan. Jaha, det är det också. Men säg så att det är dags för oss. Det är dags för oss att köra skidor. Bästa, nu kör vi. Ja, det gör du. Привет, Мишель. Привет. Как дела? Хорошо. Хорошо. Det är alltså min lillebror. Min halv lillebror. Nu ska Michelle sjunga någonting på ryska. Давай, Мишель, спой что-нибудь. Животоважный капитан, он объездил много стран. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка – это флаг корабля. Капитан, капитан, подчинитесь, только смелым покоряются моря. High five. Бам. Kolla, han är fett duktig alltså. Fett duktig, nu lämna en like för den där. Superbra, malajets Michelle. Malajets. Pappa, det är rysk kaviar på din fat, det går bra nu. På mitt fat? Ja, säg det går bra nu, kompis, det går bra nu. Det är kompis jättebra nu, det går jättebra. Det smakar jättegott. Pappa, pengarna rullar in som de ska, om det går bra nu. Inte bara rulla in, de måste rulla på. Ja, det är bra, det är bra. Jävlar vad stor gran. Pappa, jävlar! Det är dags! Och vad är det så? Det är dags! Det är dags! Hallå, ja! Det är dags för dig att ge mig presenter. Sådär, då var det ny dag, nya möjligheter här i Kaprun. Vi är uppe i 1700... Nej? Vi är uppe i 1700 meters höjd, tror jag. Och det är fett svårt att vlogga med den här stora kameran som jag har just nu. Men jag kommer nog byta till GoPro så blir det enklare att säga, alltså filma när man åker ner. Jag kan knappt prata för det är så här, min mun är helt stel. Det är fett kallt. Eller inte så kallt, men blåser väldigt mycket. Imorgon fyller min farsa år så vi ska iväg till ett fett nice spa. Och så kommer vi åka upp till 3000 meters höjden. Det är det högsta man kan komma, tror jag. Och så är det så här väldigt fint där. Vi får se om man kommer se någonting, för nu ser man ingenting här som ni ser. Alltså man ser knappt bergen liksom.
Mår du bra? Det är dags för dig. Kolla vad min pappa har, en OnePlus 6T McLaren Edition. Tack. Hallå ja, den är nice. Fru äntligen. Det är pappas fru. All right, nu har jag lämnat min stora kamera så nu vloggar jag med GoPro'n. Och jag vill bara säga, jag har glömt presentera, jag vet inte vad han heter än. Jag har frågat er på Instagram, by the way, följ mig på Instagram, Daniel Norlin. Vad han ska heta, antingen Sigurd eller Bert. Ni får också kommentera här i kommentarerna. Vad ska han heta, kolla på han. Hallå ja. Jag vet inte om ni ser, men det är en snubbe som bär på mig. Jag ska be pappa filma mig senare så får ni se hur det ser ut. Det ser fett kul ut. Alltså alla människor kollar på mig. Inte bara när jag vloggar utan när jag har på mig den här dräkten också. Fett kul. Jag fick den från partyhallen om ni undrar. Partyhallen.se tror jag det heter. Det kommer finnas en länk i beskrivningen om ni vill hitta en liknande dräkt. Eller någon annan dräkt. De har fett många där. Så tack till partyhallen. Det är dag två och vi ska upp till 3000 meter. Alltså utsikten här är helt sjuk. Jag bara kollar på den och njuter. Alltså det är så fint. Kolla. Precis bakom mig har vi ett berg. Jag vet inte om vi ska upp. Jo, vi ska upp på det berget. Det finns en lift som åker hela vägen upp dit. Vi ska fira farsan också idag. Grattis farsan på födelsedagen. Tack så mycket. Du förtjänar en high five, en sån här kram. Tack. En puss. Hur mår du då? 63 år. Jag mår jättebra. Känner du dig stor, liten eller? Mellan. Ja. Men det är bra. Som 40-åringen. Som 40-åring. Det är ja. Bra. Det. Ja, det gör det. Så har vi Michelle här också. Nice! Så vi ska faktiskt till ett spa och fira farsan lite senare ikväll. Men först ska vi åka skidor uppe i 3000 meters höjd. Jag är fett taggad! Och om ni också är taggade så kan ni faktiskt likea videon redan nu. Fast ni har redan likat den i början, men skitsamma, kör bara. Så där, nu satte vi oss precis i en sån här box, eller vad det heter. Och vi ska upp till 2000 meters höjd och sen ska vi ytterligare upp 1000 meter. Så det är ungefär 3200 meter någonting och det är den högsta punkten i hela Österrike, eller? I hela Österrike, alltså största högsta punkten. Nu åker vi. Let's go. Oj, oj, oj. Vi ska fett långt alltså. Vi ska fett långt. Eller högt. Vi är på 2500 meters höjd och det är fett mycket. Alltså det är blåser. Fett mycket. Tanken var i alla fall att vi skulle köra här, men som ni ser, det blåser fett mycket. Jag vet inte om det syns, men alltså det blåser fett mycket, så vi åker ner nu. Ja, det är så jävla gött då. Uppdatering från 2500 meters höjd. Det snör väldigt mycket här också, men snön är väldigt nice att köra på. Det är här vi kommer åka runt. Vi har familjen här bakom oss. Hallå ja. Och så har vi Michelle också med en GoPro på huvudet. Pappa, hur är backen? Tjena, det är jättebra! Woo! Hallå ja, Michelle. Där har vi någon som kör off-pist. Jävlar. Oj, oj, oj. Och vi har Bert med oss. Ska du hallå ja? Hallå ja. Hallå ja. Hallå ja. Ska du, det är dags nu. Det är dags nu. Ska du vilja ju? Vilja ju. All right, nu hoppar vi väldigt mycket här, men det är så man får göra tyvärr, för det är inte så bekvämt att filma när det snör väldigt mycket. Pappa förlorar som sagt idag och vi ska på ett spa. Och jag ser redan vattnet, eller så här bassängen härifrån. Det ser fett coolt ut. Kolla, det är så här lite utomhus och så är det värsta utsikten som man inte ser. Shit! Hej pappa, hur mår du? Hur... Det är dags att hoppa in i snö. Det är dags att hoppa in i snön? Ja. Är det så? Du lär. Jag lär ju det. Du ja, men filma mig då. Om pappa säger en utmaning så är det en utmaning. Jag gör det, ja. Joho! Hallå ja. Nu är det tvärtom. Mot ansiktet alltså. Med ansiktet? Nej, det är bra tack. Ja, men vi ses. Jag antar att jag kanske tar min GoPro. Jag smugglar in.
Det är Tauren Spa heter det. Jag ska smuggla in mig i min GoPro så att de inte märker och filma lite inuti. Jävlar vilket spa de har, eller vilket spa och så bassäng och allting de har här. Fett nice alltså. Vi filmar lite diskret bara för att ni ska se så att ingen vakt tar mig. Här chillar folk, sen har de så sauna, de har solarium har de också. Jag kanske ska testa det. Det är fantastiskt. Woo! Jävlar vad coolt. Det är så här ekar extra mycket här. Då har det bäst stora kyrkanen här. Jävlar vad jag ska köra den. Strasna boet. Посмотрим, сейчас посмотрим, сейчас поедем скоро. Det är dags för mig och Michelle åka den här kyrkanen. Han vågade köra den, den är fett stor alltså. Woho! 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 Sauna. Yeah. Hallå ja. Wow, kan tänka mig. Ja, de har lite olika saunor här. Finnish sauna, bio sauna, organic. Oh. Aromada. Aroma steam bath. Turkisk. Damn. Oh my god. Är där saunan ligger så är det så här naken spa. Så alla går runt nakna, alla går till bastu naket, alla badar nakna. Fett sjukt alltså, what the fuck. Sånt finns inte i Sverige alltså, men tydligen så fanns det i Österrike. Och jag kunde såklart inte filma för det är så här, folk är nakna liksom. Men det var en upplevelse att gå runt där och kolla runt och se vad som händer där. Fast jag var tvungen själv att ta av mig för att gå runt där liksom. Alltså, fett sjukt. Det är minusgrader ute. Det är fett kallt och jävlar vad nära var jag på att ramla. Vi får se vad som händer här då. Kan tänka mig. Jävlar. Oj, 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 oj. Och jävlar. Jag är helt ensam här. Jävlar vad kall den var. Fy fan. Oh, jävlar i helvete. Och tydligen så var den här. Det var så här saltvatten. Men man flöt rätt mycket. Dags för mig att gå in här alltså. Kan tänka mig. Åh, vad skönt. Det här är varmt. Det här är nice. Oj, oj, oj. När jag var liten, jag kunde inte simma, jag var typ 5 år gammal, då simmade jag som en hund, så här. Jo, det gör man så. Sista dagen idag, vi åker på samma backe som vi gjorde igår. Men vi ska åka till ett annat ställe idag, Selam Si. Nu är vi på Kaprun. Och jag uppdaterar mer när vi är på den nya backen i Selam Si. Som ni ser just nu så är vi typ över, eller vi är på samma nivå som molnen. Det ser fett fint ut. Där ser ni hur folk kollar på mig. De kollar mest på Bert. Hej Bert, hur är läget? Han mår fett bra, folk garvar åt mig, som ni ser där borta, kolla, hon ska ta foto på mig. Hallå ja. Woo! Is it nice costume? Thank you. Thank you. You can call him Bert. Vi är alltså på väg på någon slags bana här. Alpine coaster heter det, fett kul alltså. Man åker upp för backen, som ni ser här. Och sen ska vi ha rätt ner för backen. Det kommer bli kul. Får tydligen inte filma här, men nu jävlar. Woo! Fett kul alltså. All right, vi befinner oss på högsta punkten i Selam Si nu. Alltså andra backar. Det är dags att köra nu alltså. Det blåser ganska mycket här högst uppe. Men fan vilka nice backar de har här. Mycket bättre än de backarna på förra stället. Kaprun hette det. Och sorgligt nog är det sista dagen nu som vi får uppleva de här backarna. Men wow, vi har fett mycket att köra. Typ en sån här backa ner, eller det är jättemånga backar. Det är så här 2-3 kilometer ner. Låja Michelle, råkar du ramla? Nej, держи. Håll. Jag
Nu lite längre ner för backen har vi hamnat på en magisk plats. Och det är här man ser sjön, alltså det är fett fint. Jag vet inte om man ser så bra på kamera, men alltså wow. I verkligheten ser det så nice ut. Men nu ska vi åka en fett mysig backe här istället, kolla. Hallå ja, kan jag tänka mig lite granar och sånt. Lite julkänsla, fett mysigt. Man bara glider ner och bara njuter av det fina vädret. Eller vad säger jag, vädret, utsikten typ. Jag stänger av nu och njuter av det här, det är för fint alltså. Vilka av er hade vågat köra off-pist här alltså? Kommentera i kommentarerna, kolla. Jag kan tänka mig det är fett läskigt alltså. Jag kan inte tänka mig det i alla fall. Langsam färden står det här. Slow. Och det var egentligen allt för den här vloggen. Efter det så åkte vi till Salzburg och red på en häst. Det var, alltså jag filmade det, men det var typ inte så kul att visa sig. Så vi red inte på hästen utan vi red på en sån här grej. Vad heter det? Släde. En släde. Vagn. En sån här, exakt, en vagn. Och ni ser här alltså, ni kan ju kolla här. Jag kan bara visa det här. Det var det här vi gjorde. Hallå ja, kan du tänka mig? Och sen så reste vi tillbaka till Stockholm och nu är jag här. Och vi filmade precis en till vlogg igår. Det var fett kul, det kommer att vara fett nice content. Så jag hoppas ni taggade på nästa vlogg som kommer komma upp om 2 dagar tror jag. Tagga tills dess så hoppas jag att ni har en jäkligt nice helg i helgen. Jag är fan bakis och stackar. Så hoppas jag att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Bye bye.